Västerviks IKs hemmamatcher i Hockeyettan presenteras av Västerviks kommun, Tjustbygdens sparbank, Decon Engineering, Länsförsäkringar Kalmar län. Egensson, Sebastian Bengtsson får en passning långt upp på Joakim Hedblad. Och Drygge sätter. Georgsson hittar en genomskärande passning som når fram till Hedblad som sätter 2-0 till Västervik i powerplay efter. Drygge kämpar upp. Oj. Får en riktig smäll på avslut som saknas. Romfors kommer in mot mål och Västervik gör 3-0. Och det är Oskar Söderberg. Vänder hem för att samla trupperna. Erik Backman hittar Sebastian Bengtsson som gör mål. 4-0 till Västervik. Offside. Nummer 9, Sebastian. Har vi slagsmål? Oj. Det är Bergård och Josef Sjöblom som verkligen... Och där sitter en reduceringspuck för Nybro och det är Olsson som... Oj. Ja, ett friläge för Nybro. Det är Sirbäck som får in på banan. Backman försöker köra på ett skott i ett rätt lurigt läge. Och Västervik gör 5-1. Det är ingen av Västerviks forward som skulle kunna gå ner och jobba som back i en tredje period. Ah. Väldigt snyggt gjort av Alexander.